Det gör vi, och vi säger också grattis. Mm, tack så mycket. Akkurates som tar sin första seger, men du har varit med. Där suttit där i sulken sedan premieloppet. Ja, jag har haft den här träningen hela tiden, men sen fick jag in lillebror istället och började trimma. Då tog han hem den här, men han har gjort ett bra jobb, Anders. Kul att få fortsätta följa med då. Ja, så han har inte fuskat med träningen i alla fall. Hur var den där första segern då? Nej, men det var lugnt. Jag fick ju bestämma ganska som jag ville första varvet. Och liksom, sen satt jag bara bevaka Per i rygg. Och sen när jag släppte på i upploppet så var det inga problem alls. Ja, hon är liten och effektiv tycker jag. Från start, hur säkert var det liksom att kliva iväg där? Nej, hon är jättefin bakom bilen. Hon kan vara lite krånglig i voltstart, så det var skönt nu att hon fått lite pengar på sig så kan hon gå en bilstart. Så, nej, hon är lättplacerad. Vilka typ av utveckling har hon gjort nu? Hon har gjort två starter, den tredje efter ett litet uppehåll. Ja, precis. Vi var ju tre här på Valla då, sista starten för mig. Och då hängde hon med fint i rygg i ledaren. Men tyckte det var läge idag att prova när det inte kom någon riktigt bra i alla fall. Så, nej, hon kände fin, så det blir säkert bra. Nu får du hemåt. Ja, det gör vi. Grattis. Vi pratar med tränaren här. Kom. Det är klart att vi ska höra med dig också och säga grattis. Tack. Den där första segern måste väl ändå vara speciell? Första segern med henne, ja. Ja, jo, men det är väldigt, väldigt speciellt. Mm. Hade du förhoppningar idag? Nej, inte. Jo, förhoppningar har man väl alltid. Va? Men jag trodde inte att det skulle bli så här. Alltså, han fick ju bestämma och ingen ville köra. Så då var det fel. Och så var det rätt. Vad finns det att säga kring Akkurates? Nu hörde jag inte vad du sa. Vad finns det att berätta kring Akkurates? Ja, det är väl fjärde generationen vi har. Och de andra har väl varit hyfsade tävlingshästar så då. Så jag hoppas att det här kan bli någonting också. Men vi har inte några jättestora förväntningar. Men det här är ju bra. Ja, nu ler jag högt. Nu. Stort grattis. Tack så mycket.